Hej och välkommen till veckans upplag av Travspegeln. Ja, för ovanlighetens skull så tävlar vi på en gammal tävlingsdag. Det är alltså torsdag. Och ja, det är för att Umeå kör dubbeltrav naturligtvis. Och det är ju kul att det blev fina tävlingar där uppe. Vi har lite små idéer dit som vi tänkte återkomma i slutet på programmet. Men vi börjar med våran V5 på torsdag kväll. Och i den första avdelningen så blir det väl mycket spel på ett... med Glenn Moore. Och han agerar lite ojämnt, men det var bilderna från Bergsåker näst senast, han var tvåa. Då bjöd han faktiskt strid på ett bra sätt. Och Ulf Olsson har väl hållit honom så där, inte velat sett någon riktig storhet i honom. Men han var ändå högre senast på Bergsåker då som tvåa. Och i Danneros gick han barfota och Ulf hade väl ingen förklaring till det. Men han verkar lite sämre när han går bakom hästar. Så vi får väl hoppas att han visar samma tag nu. Den här tävlingsdagen som han gjorde då i slutet på mars när han gick i ledningen och stretade emot på ett riktigt bra sätt. Intressant att se om han håller den formen, i alla fall startsnabb. Sen tar jag med nummer två Crown Cougar på ungefär som man brukar vara att man pratar med folk. Var ju riktigt bra i ett lopp. Han var tvåa på Östersund och fick han stryk av en bra häst och han inte fram. Sen vann han och sen galopperade han på Bergsåker. Men gick ändå bra i skymundan så glöm inte bort honom. Sen har vi tre hästar till i det här loppet som jag plockar med i och med att man tar fem stycken. Och det är 6 Charisund, 10 Kito Bay och 11 Mended. Och de möttes på Bollnäs och då låter vi bilderna rulla därifrån. Det var så att Mended tröck sig till ledningen och Charisund satt i rygg. Och Kito Bay sitter ju en 4-5 längder bakom de här. Men in på upploppet så drar ju Mended undan. Nu är han väldigt gynnad att gå fram för hästar, säger Torgny Friberg, i och med att han är stänkrädd. Charisund, Nisse Pilsen berättar att... hon gick med bots fram för att och så barfota bak, men det var lite problem med en knäled, armbågsled, och därför så fungerar hon inte och galopperar ju 100 kvar här och förmodligen utan chans att slå Mended. Jag tycker ändå att Mended måste vara första häst och det är väl läget emot. Charisund måste ju också ha en bra chans. De två är A-hästar för mig. Kito Bay såg ni kom ut i banan ganska fort. Men det måste ju vara så att han får gå under spinen på 200 meter. Det har ju Bo Seklö följ koll på så att det är inte helt omöjligt att han kan vara en luring. Därför tar jag med de där fem. Men 6 Charisund ifrån ledningen blir nog inte lätt att ta till. Talsmän. Men nu var Torgny Friberg inne på att gå tidigt med Mended om det blev dåligt tempo. Sen har jag lite bilder i den andra. Jag plockar med 5 hästar igen. Men jag börjar med 2 Lukas Hål som vi naturligtvis åkte ur på Dannero för någon månad sedan. Då fick han en ganska halv bra resa in mot första kurvan men blev hängande och Uffe Eriksson körde åt Peter Belier då och satt ju bara åkte med honom när han helt plötsligt galopperade. Sen när vi kommer in igen då i 300 meter från mål, ja då har han ju bara många längder fram till dem och dessutom så går det fort i täten. Men ett riktigt, riktigt fint och rejält upplopp tycker jag i alla fall. Jag tycker att Lukas Hål också dessutom ska klara sig väg felfritt nu. Han har gjort det de andra starterna. Här är en riktigt lovande treåring som Peter Belier har. Ulf Olsson hopp och ja, jag tror de får vara bra för att slå honom. Lukas Hål, det tror jag är ett kul drag på torsdag. Men jag garderar med 3 Pol Pot som jag såg vinna den dagen på Skellefteå då nästan startbilen inte tog sig iväg. Vingarna fladdrade och for på grund av att det var så slirig och blöt bana där. Nu avgjorde han väldigt lätt och jag tror säkert att han springer någonstans kring 17,5-18. Bo Göte Svensson hade inte varit in på banan efter loppet men han tyckte hästen var en talang utöver det vanliga och åker ner med chans. Trodde att hans häst kunde spetsa till och med. 4 Frontlar, ja jag säger bara tränare Robert Berg. Nummer 7, Vindes, var med mot äldre hästar på Bergsåker i årsdebuten. Gick en 17-tid. Säkert mycket vassare med loppet och glöm inte bort henne. Och så tar jag med nummer 8, Åsalina Hornland. Jag pratade med Sören Lennarsson. Kanske inte hade rätta hårdheten för att ta 20 meter på dem som var framme där. Men speeden med det som om hon får rätt resa duger långt. Jag tar 6 hästar i den tredje V5-avdelningen och börjar med nummer 1 Soleil de Bellevue. Nisse Pilsen berättade att hon var riktigt bra som 4 men krånglig. Behöver tempo och få ligga rygg kan hon faktiskt vara nere på någon 17-tid, en låg sådan. 2 Purple Sky, ja den tycker jag ska vara intressant om hon är som hon var i debuten för ett par, eller comebacken för ett par år sedan. Hon... jag är ju riktigt bra då, gick 2 bra lopp, sen gick det bara neråt. Och är hon fungerar hon, då kan hon springa någon 17,5-18 där fram hon också. Sen tar jag med nummer 6, Flow Starter G. 8, Pinecone CA. Och så nummer 10, Karambason, som vi ska titta på Bergsåker senaste starten. Då mötte hon väldigt bra hästar och
Om vi tittar in Trudel Kronos och Nahar som galopperar in på upploppet. Ja, de tillhör väl nära på gulddivision snart, höll jag på att säga, men silver i alla fall. Och Karamba, ja, det gick ju någon enligt Anders Wallin som tränar hästen. Han körde hästen i rygg på Trudel Kronos och jag tror det gick någon 13,5 sista 1500. Och ni ser ju här att Karamba, ja, hon sitter ju och småpullar i mål och Anders var inne på att köra till från början och få en bra position. Måste vara väldigt intressant i det här loppet. Spiken i den fjärde avdelningen, nummer 3, Järvsrune. Ja, det är väl inte så mycket att bråka på om. Det måste väl vara en toppchans. När han var på Bergsåker här i slutet på januari så var han ju helt okörd när han vann. Och jag tror att hästen har utvecklats mycket på de här starterna han gjort. Och senast på Åby så var han ju jättefin för Åke Svanstedt och han vann från ledningen mot relativt meriterade hästar. De hade uppåt 1 miljon på sig. Så det här känns väldigt säkert, det här singelsträcket. Och Jan-Olof Persson, han kommer att återkomma i det här programmet. Två hästar i den andra, eller den sista avdelningen, 4, Glide Kronos. Väl förberedd enligt Gabriela Lestander, har gått ett 17 jobb, 1600 meter upp i Skellefteå. Och sen tar jag med nummer 5, Action Windows. Också väl förberedd enligt Svante Båt. Och båda två är startsnabba och bör ju få bra positioner. En av dem tar ledningen, ja, då kanske det blir så att den duger. Men Janitor nummer 1 är snabb ut och Manos General är snart snabb. Och Bosse Eklöf har lyckats bra med honom en gång tidigare och vann ett lopp. Så att det kan bli väldigt körning här och då kan det väl gynna någon av de andra. Kanske 8 Judis Gill. Men jag går på 2 hästar i och med att det måste vara ekonomi i det hela också. Ja, då avslutar vi våran V5 på 300 rader och blickar framåt mot fredagen. Umeå kör en V65 då och jag tycker vi tittar på lite bilder från Bergsåker som körde den här V65 dagen då vi hade fina tävlingar. Då hade vi Anthony Webb i ett av lopperna där som Svante Båts träning vann Labero Broline med Ulf Olsson i sörken. Och Anthony Webb, ja, han satt mycket sparade krafter, satt innerspår hela loppet och upploppet, det var inte så mycket att göra och försöka ta sig ut, men nej, jag tycker det såg bra ut på Anthony Webb. Och nu har ju V65-2 så har han nummer 6 och sköt han så går väg felfritt, så i ett ganska öppet lopp så tycker jag att Anthony Webb måste vara riktigt kul. Ja, och sen är det ju lördag och vänta på, men ta gärna avsluta dagen där uppe och spela höst på Öffel upp 10. Möter Filofax NO med flera och det kan vara många som är kanske Puma Järva bland annat. Men jag tycker att höst på Öffel här måste vara väldigt intressant. 2 lopp i kroppen och Thomas Pettersson berättar att det här hade han siktat på. Jag har pratat om att Jan-Olof Persson var lite aktuell i våran lilla travspegel den här veckan. Han är ju huvudperson där uppe i och med att han tränar Halsta Lotus och så hade han väl Faxen Junior bland annat i kallbussloppet. Men 1987, 6 augusti, så körde man ett STCs treåringslopp på Bergsåker. Och då hade Jan-Olof Persson en märg som heter Flying Grace i träning. Hon vinner här loppet som vi kommer visa bilder på. Sen gick hon i träning, minns jag, till Stig och Johansson och vann bland annat ett fantastiskt fint upplopp. Avgjorde hon ett V65-lopp där nere och vann då och visade oanade kvaliteter och blev ju riktigt bra. Hon tjänade 600 000 och vann 13 lopp på 28 starter. Så att, vi tar väl titta på den här lite halvkaxiga intervjun också med Jan-Olof Persson på den tiden. Ja, han var alltid kul att träffa på och var kul redan då, en jättehärlig kille som haft stora framgångar och köra varmblod. Det gör han minst lika bra som han kör kallbloderna. Ja, det var vad du bjuda på den veckan. Nu laddar vi om 3 dagar, 2 dagar på Umeå och Bergsåker. Lycka till! Till ledningen ett Galoffer, ett Liril. Till ledningen då 3 Paul Frelinger får på utsidan, 5 Flying Grace. Sen följer 4 Tripping i andra spår, sen 6 Namskal. Sen har vi 7 Duran Tabak får på utsidan, 9 Tirade. Sen i andra spår 8 Quick Melody, längre hittar vi ett Liril. 11 Remington Steel avslutas av 10 Gin Pride. Men i ledningen har vi 3 Paul Frelinger, följs i ryggen av 5 Flying Greggs. Som tredje följer 4 Tripping, sen har vi 6 Namskal, 9 Thread. 21,5 börjar 3 Paul Frelinger, de första 500 meterna leder närmast följd av 5 Flying Grace. Sen följer invändigt 4 Tripping, har på utsidan 6 Namskal. Tredje häst invändigt 7 Duran Tabak, följs i andra spåren 9 till Raid, som i sin rygg har 8 Quick Melody på insidan. Där
Le Real. Sen har vi i andra spår 11 Remington Steel, liten lucka till 10 Jean Pry. Minuteten 1300 meter före mål, 3 Paul Frelinger har på utsidan, 5 Flying Grace, ryggbredaren 4 Tripping i par med 6 Namskal in med det till 3 paret, följer det 7 Duran Tabak har på utsidan 9 Terray. Nummer 3 Paul Frelinger börjar vara på 22,5, leder med 5 Flying Grace på utsidan, rygg på ledaren 4 Tripping i par med 6 Namskal invärd som tredje häst 7 Duran Tabak har på utsidan 9 Terray via tredje spår angriper 11 Remington Steel, längre hittar vi ett Leril i andra spår sen 8 Quick Melody avslutas av 10 Gin Pry. 850 meter före mål med 3 Paul Frelinger främst har på utsidan 5 Flying Race via tredje spår 11 Remington Steel, rygg på ledaren 4 Tripping i par med 6 Namskal i tredje spår nu också 8 Quick Melody längre ner 7 Duran Tabak 9 Terray 10 Gin Pride avslutas av ett Leril. Drygt 600 meter före mål med 3 Paul Freling i täten har på utsidan 5 Flying Race i tredje spår 11 Remington Steel, rygg på ledaren 4 Tripping i par med 6 Namskal i tredje spår 8 Quick Melody. De går in i den sista svängen, 3 Paulinge, 5 Flying Race som tredje följer 11 Remington Steel, sen har vi 6 Namskal, 4 Tripping, 8 Quick Melody. Mitt i den sista svängen, 3 Paul Frelinge har på utsidan, 5 Flying Race luckar sen till tredje gästen, 11 Remington Steel, sen följer 6 Namskal, 4 Tripping och 8 Quick Melody. Nu kommer den sista svängen här, det är 3 Paul Frelinge attackeras på utsidan av 5 Flying Race. Det är 3 Paul Frelinge i andra spår med grepp nu 5 Flying Race. Det är 5 Flying Race har greppet över 3 Paul Frelinge. Det är 5 Flying Race längden nu före 3 Paul Frelinge. Och vi har då in mot mål nummer 5 Flying Race. Ett riktigt kram och pusskalas har varit i vinnarcirkeln sedan 5/9 utav stall Flying Stable har varit in och kramat om bland annat Jarl-Olof Persson, tränare och körsvän till Flying Grace efter segern i STC:s unghästserie. Och de kramarna var det väl värda och även hästen för att hon gjorde ett väldigt stark insats. Det var en tuff avslutning mot Paul Frelinge. Ja, det är väl hästen som ska ha beröm. Det är en väldigt fin treårsmedalj här. Stark och tuff. Ja, det är hon och jag har haft glädjen att få köra in och tränarna hela tiden, så att det är skoj att få så här bra unghästar. Trodde du att du skulle rå på Kjell Erikssons häst då när du gick på svängen? Ja, det kändes som hon var pigg och fin redan då och jag tänkte det blir nog inga problem. Alla lopp har gått bra har jag hört att ägarna sagt här, men allra bäst på Bergsåker för hon har startat 2 gånger här och vunnit bägge 2. Ja, det blir väl en liten turbana för nu. Får hoppas att det fortsätter. Ja, vi får väl hoppas att ni kommer tillbaka ofta hit i fortsättningen också då. Och det blev inte bara seger för det i det här loppet utan även i första loppet. Kusken som hade dubbelseger ikväll. Ja, har varit lite motigt här på Bergsåker förut men hoppas att det har vänt nu. Lycka till i fortsättningen, Gio. Tack ska du ha. Nu blir det segerdefilering utav vinnaren här i sjätte loppet STC:s unga serie. Nummer 5 Flying Grace och Jan-Olof Persson körsvän.